och välkomna till ett nytt avsnitt av Jalla prata svenska. I förra avsnittet lärde jag mig om arbetet som undersköterska. Efter det blev jag nyfiken på att veta mer om vårdbranschen. Därför ska jag träffa Inger-Kari Fryklund som är förbundsdirektör på organisationen Vårdföretagarna. Jag har förberett några frågor till Inger-Kari. Följ med så tar vi reda på svaren. Hej Inger-Kari. Hur ser framtiden ut för den som vill arbeta inom vård och omsorg i Sverige? Ja, det är en mycket ljus framtid för vården och omsorgen. Det behövs flera 100 000 medarbetare de kommande åren. Inom vilka vårdyrken och omsorgsyrken finns det mest jobb? Ja, det beror lite på om du vill utbilda dig under längre tid eller kortare tid. Är du beredd att utbilda dig längre så finns det goda utsikter som läkare, sjuksköterska och barnmorskor. Om du utbildar dig till undersköterska eller vårdbiträde så finns det gott om jobb och det finns både i hemtjänsten, äldreboenden, sjukhus, vårdcentraler eller också kan du arbeta som personlig assistent. Hur ser arbetssituationen ut inom vårdbranschen idag? Ja, många som jag pratar med, de är ju jätteglada och känner att de har valt helt rätt. Det är ett arbete där man får mycket positivt tillbaka och man känner att man gör en insats. Har du några tips på vad man kan göra för att bli attraktiv på arbetsmarknaden? Ja, utbildning är en viktig del och då kan man till exempel gå vård- och omsorgsutbildning som lär ni ha flera olika alternativ. Men det finns också andra som utbildar inom det området. Men du ska inte glömma att om du har ett annat språk så är det en mycket viktig del, särskilt inom vården och omsorgen där man behöver kunna prata och kommunicera. Och då är det bra att ha ytterligare ett annat språk förutom svenskan. Hur ser lönesituationen ut inom olika vårdyrken och omsorgsyrken? Ja, det ser lite olika ut beroende på hur lång utbildning du har, vilken kompetens du har och vilket ansvar du har i ditt arbete. Men generellt kan vi säga att de längre utbildningarna också ger en högre lön. Hur kan man göra för att höja sin lön om man jobbar inom vård och omsorg idag? Jobbar du inom vården och omsorgen så tycker jag att du i första hand ska prata med din chef och höra vad krävs för att jag ska kunna höja min lön. Det kan vara att du behöver gå en utbildning eller det kan vara att du kanske måste ta på dig ett större ansvarsområde. Men lyckas man inte där så tycker jag man också ska fundera över det kan finnas andra arbetsgivare. Det finns många olika arbetsgivare, både privata och offentliga inom vården och omsorgen. Vad ska man som arbetstagare tänka på när man påbörjar en anställning? Jag tycker att det är viktigt att man tittar på att det företaget eller den verksamhet man ska jobba inom verkar vara en seriös arbetsgivare. En del du kan titta på är om man har kollektivavtal, för det kan ge ökad trygghet för dig som anställd. Tack för idag och tack för den här viktiga informationen. Ja, tack själv och jag hoppas nu att många kommer att välja att arbeta inom vården och omsorgen. Det är en framtidsbransch, jag lovar. Meningar från dialogen. Jumal min al-hiwar. Jag blev nyfiken på att veta mer om vårdbranschen. أصبح لدي فضول أن أعرف أكثر عن مهن الرعاية الطبية. Hur ser framtiden ut för den som vill arbeta inom vård? كيف يبدو المستقبل لمن يريد العمل ضمن التمريض؟ Det är en mycket ljus framtid för vården och omsorgen. مستقبل مضيء جدا لمهن التمريض والرعاية. Hur kan man göra för att höja sin lön? كيف يمكن للشخص أن يرفع راتبه؟ Om du har ett annat språk så är det en mycket viktig del. إذا كان لديك لغة أخرى، هذه ميزة مهمة. ord från dialogen. كلمات من الحوار. undersköterska. مساعد ممرض. vårdbranschen. قطاع الرعاية الصحية. vård och omsorg. التمريض والرعاية. medarbetare. مستخدم موظف. gott om. كثيرا. särskilt. بشكل خاص. lönesituationen. وضع الرواتب. kollektivavtal. اتفاقية النقابات الجماعية. trygghet. أمان. generellt. عموما.